Åh, det är növelbanger. Alltså för 4 år sedan så låg jag liksom i min mammas soffa och bara slappade hela dagarna. Och jag var så osäker och jag var så självkritisk och jag hatade mig själv. Oh my god. Och nu står jag här och vågar göra det här. Alltså jag känner att jag har utvecklats så mycket. 20 minuter kvar. Jag har suttit här och hållit mig från att börja gråta. Inga problem, Bips är råtaggad. Nu börjar jag känna scenskräcken. När man ska peppa varandra inför en show man styr 2 personer själva i Globen så måste man nog ha ganska bra självförtroende. Vi är så snygga. Vi är så bra. Och då gäller det bara så här, du är så jävla snygg. Du är så jävla bra. Du är helt fantastisk. Du klarar det här. Du har mig. Jag har dig. You fake it till you make it. Go out there, bitch, now. Jag kände mig som den mest ensammaste personen. I det liksom största rummet fyllt av folk. För att jag är så här... Ingen fattar vad jag går igenom just nu. Jag har aldrig varit så taggad i hela mitt liv. Och så jävla rädd i hela mitt liv. Jag kan inte beskriva hur min kropp bara helt så här... Nu kör jag! Och min hjärna är helt så här... Jag kan... Alltså det var... Det var... Jag vet inte vad det var. Nervositeten släppte helt. Och sen var den ganska släppt under hela showen. Vilket är så märkligt, för jag är annars så himla nervös. I den här delen skulle jag vara askaxig. Jag bara, såg ni det där? Men alltså, what? Åh, herregud. Fuck. Vi har varit så nervösa för den här dagen. Det är så sjukt att ni är här nu. Men här var ett rum bara fyllt av kärlek liksom. Ingen kom dit för att hata. Och när jag förstod det så tror jag att jag fick ett lugn. Och jag vill ge dig allting jag har. Jag säger inte att jag sjunger bäst av alla och jag säger inte att jag sjunger fint. Men sången blev mycket bättre än vad jag någonsin hade tänkt mig. För att jag vet att jag har sjungit varje dag i säkert 20 år. Och varje gång jag sjunger så låter det... för att jag blir så nervös bara av att jag sjunger själv hemma. Jag känner absolut att det är en stor sten som har släppts. Hon har sagt att hon aldrig ska göra det här. Hon gjorde det här bara för er i kvällgloben. Jag har fått en sån här tacksamhet för mitt liv bara. Att jag får uppleva allt det här, det är helt sjukt. Och jag har fått en helt ny tacksamhet för mina fans. Jag är verkligen bara här idag tack vare mina fans. Hur ska man kunna toppa det här? Vad ska jag göra nu liksom? Jag vill bara göra saker som där jag utmanas och liksom få sån här endorfin kick. Wow, alltså wow. Hej allihopa. Tyckte ni om detta klipp? Klart de gjorde. Ja, det är klart att ni gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.